mycket och jag pustar ut. Alla har fått sina julkort till slut. Snapsen till sillen är gjord i mitt skjul. Ja, nu är det jul. Dag för dag är det alltid så här. Elsa som jobbar i bygdens affär får ett porträtt av Dag-Otto, så kul. För nu är det jul. Samma visa nästan varje år. Jag vill så gärna pussas och lite mera ånger och få. Jag är förälskad och hon är så söt. Hon ska få mandeln i min islingsköt. Jag är ett så stilig och ganska så kul. Hon ska få Dag-Otto till jul. Jaha. Så tror jag vi får 7-8 unga som kryper och går. De flesta är vackra och en är ett kul. Han föddes till jul. Han bor på sin pappa, det kan man ju se. Han älskar att cykla och dela ut bil. Och lät sig att postlådan alltid är gul. Och nu är det jul. För nu är det jul. Ja, det var ju en dagdum förstås. Men det var då ingen dum dagdum den. Vem vet? Den kan ju bli sann. För nu är det jul.